Mina damer och herrar, lördagen den 26 juni 2021 är året. Lidingö centrum, ja, snarare Lidingö stadshus, entrén. Jag gillar ju att filma fontäner. Här har vi deras jättefina fontän. Ska ta en närmare titt på den. Alldeles nyss sprang en ekorre över här. Klockan är strax 16.30. Jag var hos en kund här i Larsberg och nu ska jag till Björnbo och vänta på bussen. Statyn föreställer Fiskarflickan av Ansgar Almqvist, står det på skylten. Stadshuset har en arkitektur som påminner om Bombas Alfa. Det måste vara någon gång på, byggs någon gång på 70-talet, början på 80-talet. Lite spacer. Det är inte många stadshus som har en fontän utanför, egentligen. Där är en buss som går till Rokste, tunnelbanestation. Det luktar grönt här. Just det, stadshuset stod färdigt 1974. Står det här. Ja, här har vi en bild på det gamla stadshuset. Av Lidingö hembygdsförening. Det har varit solig och vacker, varm dag idag. 25 grader, mellan 20-25. Nu borde det vara 25 grader, det känns alltså på huden. Inspelat lördagen den 27 juni år 2021. Fontäner utanför Lidingö stadshus. Klockan är strax 16.30. Nu ska jag strax vidare på nytt uppdrag. Ordna bredband åt en kund, Björnbo, som heter här. Klart slut.